Så det jag försökte säga då är att det är inte så bra på jorden. Stjärnorna och solen håller på att dunkla i havet. Och så är det brand och sånt som sprider sig. Garm skäller gräsligt från förknipamålan. Bjätten skall brista och fri vader ulven! Alltså, jag fattar ingenting. Men det är något sånt där okult alternativ. Thank you.
återställa balansen till mig.